Vad fin den här bilden är. Alltså det såg så fint ut med den här ljusa färgen. Mm, den är väldigt fin. Oj. Ja, det där var nacken, ja. Men god morgon, älsklingar. Hur mås det? Välkomna till Stockholm. Jag är här för att, som ni såg, var jag, eller kanske inte så, men, eller förstod, men jag var inne hos mitt förlag alldeles nyss, Bonnier, för att vi skulle ta ett beslut angående exakt vilken nyans det skulle vara på bokomslaget på min nya bok som heter Viktigt på riktigt. Jag har skrivit den tillsammans med Naturskyddsföreningen. De är ju Sveriges största miljöorganisation och varje år så ger de ut en bok som de kallar för årets bok. Och i år så fick jag äran att skriva den. Alltså det är så stor ära. När jag fick den här frågan, alltså det var verkligen så här, för mig en milstolpe i min karriär. Nu på tal om boken så ska jag faktiskt åka till studion för att läsa in ljudboken. Alltså cyklisterna i den här staden, jag förstår inte hur det kan vara värt att riskera livet för att ta sig till jobbet. Det är verkligen som att de tänker bara, ingen minns en fegis, jag kör. Under tiden som vi sitter och väntar så skulle jag, nu blir det grönt, men jag kan berätta för er hur det fungerar när syrsor har sex med varandra, för här är intressant. När hanen vill fortplanta sig med honan så söker han upp henne och han ställer upp sina vingar som i vanliga fall ligger liksom klistrade mot hans rygg. Han ställer dem så att de står rakt upp mot solen och under vingarna så blottas en skål. Alltså inte en porslinsskål utan i hans nacke så har han en inbuktning. Där finns näring. Alltså det finns någon typ av, han har någon körtel där i som liksom trycker ut någonting som honorna älskar. Så hon kliver upp på honom. Och då förstår ni, har han redan förberett sin sperminator? Och det är alltså att han har redan ejakulerat. Han har tryckt ut sin sperma i en liten påse kan man säga. När honan har gått upp på honom, då stoppar han in den i hennes fortplantningssystem. Och så hänger den, så den hänger fortfarande ut från henne. Och långsamt, jag tror att det tar typ 15 minuter, så liksom töms innehållet in i hennes fortplantningssystem under tiden som hon sitter där och äter ur hans nacke. Ja, så det brukar jag trösta mig med när Anders kommer med sina förslag på vad vi ska hitta på i sängen. Att han har i alla fall ingen sperminator och en skål i nacken som han vill att jag ska smaska ur. I skolan serverades vi pannkakor med sylt och rivna morötter. Pyttipanna med rivna morötter. Och köttbullar och mos med, vi gissade rätt, rivna morötter. Oj, hej. Två sorters människor kommer upp till Alaska, Cora. Människor som letar efter något och människor som flyr ifrån något. Den andra kategorin, de ska du vara försiktig med. Och det är inte heller bara människorna du ska vara försiktig med. Alaska i sig kan vara en sovande törnrosa ena sekunden. För att i nästa förvandlas till en galning med ett avsågat hagelgevär som ordspråket lyder, du kan göra ett misstag här uppe. Det andra blir din död. Jag tror inte ni förstår hur ofta jag gör så här. Att precis innan jag kommer hem, jag är typ 2 minuter hemifrån, så kör jag av vägen och ställer mig på en liten enslig väg. Här åker det aldrig några bilar nästan, kanske en i timmen. Och så jag sitter här och lyssnar klart på ljudbokskapitlet som jag lyssnar på. När det är en riktigt, riktigt bra bok. För du vet, när jag kommer hem, då kommer hundarna börja skälla och Anders kommer och ska berätta massor med grejer. Och nu är det något tapetserare hemma hos oss också. Så det, jag måste bara få sitta här och njuta i 5 minuter till utav den här boken. Jag är helt tokig i den. Den heter Himmel över Alaska. Och anledningen till varför jag började lyssna på den, den är utav en författare som heter Kristin Davis. Jag har aldrig lyssnat på någonting utav henne tidigare. Men jag ska lägga in lite reaktioner här från folk på BookTok som läser den här boken som jag nu läser, Himmel över Alaska. Alltså folk gråter så mycket. De säger att det är den sorgligaste boken de har läst, att de måste ta pauser. Den handlar om Lenny som är 13 år och hon bor med sin mamma och sin pappa. Pappan dricker lite för mycket, blir lite aggressiv och arg och elak när han dricker för mycket. Mamma förlåter allting. Han har väldigt svårt att behålla ett jobb så de har flyttat runt hela Lennys barndom. Så hon är van att vara liksom den nya tjejen, hon hinner aldrig få kompisar. Och nu har de flyttat till Alaska.
mitt ute i ingenstans. Jag visste inte det här om mig själv sen tidigare. Jag älskar när det är mycket gestaltning i böckerna. Alltså när de beskriver landskapen, hur de ser ut, människorna, alltså i karaktärerna i boken, när de beskriver om, alltså I love it. Den förra boken som jag lyssnade på, vilken var det? Jag lyssnade på, jag gör den här videon i reklamsamarbete med BookBeat, och något som är så bra är att man kan ju gå in här på sin historik, och jag lyssnade på den här innan, Strandläsning heter den, och den var också en jättebra bok, bara att den hade väl lite gestalt, alltså det var typ så här, de kom fram till huset och det var vitt. Alltså det var en jättebra bok, romcom, superhärlig, feel good, jättetrevlig bok. Men den här boken som jag lyssnar på nu, Himmel över Alaska, då är det så här, hon hade, vad sa de, kanelbruna ögonfransar och fräknar som små chili flakes som låg utspridda på näsan. I love it, jag vill bara lyssna på böcker som är så här detaljerade, och den är så enkel att lyssna på, den här boken. Som sagt, jag gör videon i reklamsamarbete med BookBeat, och de har just nu ett dunder erbjudande till er. Ni kan nämligen testa deras app helt gratis, helt kostnadsfritt, 60 dagar med koden Therese60, och den koden gäller för nya användare. Om det finns någon som inte känner till BookBeat sen tidigare, så är det en tjänst eller en app som du laddar ner till din telefon eller din surfplatta, och så kan du lyssna på ljudböcker. Du kan läsa e-böcker. Alltså de har över 800 000 böcker i deras bibliotek på svenska, engelska och en mängd andra språk som jag tyvärr inte förstår. Var det någonting mer som jag tänkte säga där? Något som är väldigt bra är att jag och Anders, vi har gemensamt konto. Man kan ha familjekonto. Nu kommer du ju testa BookBeat gratis i 2 månader. Efter det så kostar det från 99 kronor per månad. Och det finns olika paket att välja mellan beroende på hur mycket man brukar lyssna. Så det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Men nu ska jag fortsätta lyssna på den här boken innan jag åker hem. Hörs. Vad kunde man göra? Det fanns ingen tv, ingen bio, inga asfalterade vägar att cykla på, inga milkshakebarer, inga rullskridskorinkar eller lekplatser. Du skickade ett sms till mig. Hej, ja. Förresten. Hej. Nu kommer jag från gästvloggen. Jag som är gästvloggad. Jaha. Ja, jag har ju filmat med min kamera. Har du? Ja. Nej. God morgon. Jag tar faktiskt över lite grann här av Therese. God morgon. Jag gästvloggar lite grann medan Therese är inne i stan. God morgon. Nu är det klockan strax innan 7. Så jag... Idag ska min grann... Ja. Skål på er. Ses ute där ute. Jävlar vilket pissväder det var. Här ska jag i alla fall hålla på och tömma nu. Men ni ser jag nu före. Om jag ska försöka... Vänta, jag ska öppna här. Nu, vi tar om det. Alltså det kommer att bli så jävla bra. Hi, can you please bear me? I just wanna be fitted. Nej hörni, fy fan vad det där var jobbigt. Jävla mycket. Fy fan vad skönt att det är tömt nu. Och nu är det dammsugat. Så nu är det bara Lasse och sen är det bara köra igång. Vilka vådor. Fy fan. Det här blir bra. Hörni, nu är det färdigt. Nu jäklar. Och Therese har inte kommit hem än. Så ni får en liten tjuvtitt här innan. Kolla här nu. Alltså nu har jag precis städat bort alla rester, men kolla här. Alltså. Du skickade nyss ett sms till mig att Chanel har, hon gjorde ett nytt ljud. Ja, hon var jättesöt. För jag satt i soffan och jobbade. Men jag kunde inte lyssna på ljudmeddelandet som du skickade. Så hur lät ljudet? Så här. Så lät det. Se igen. Gud vad fint, alltså härifrån det ser jättetrevligt ut, man ser inte på kameran. Nej, men du ser redan nu vad du kan typ förvänta dig när du kommer in i rummet. Åh, det här kommer bli jättefint, alltså nu ska ni få se kontoret som har blivit tapetserat. Jag trodde att tapetseraren fortfarande skulle vara här. Nej, men de var klara för typ 30 minuter sedan. Jaha, ja. Tanken är ju att vi ska göra golvet en annan färg och eventuellt sätta träpanel också liksom halvvägs upp. Det har vi inte bestämt, men okej. Okay. Ska jag öppna på dig? Okej, öppna på mig. Ja, då. Välkomna. Wow. Som sagt, vi ska göra om färgen på golvet. Nej, gud vad trevligt, Anders. Jätteserbonad. Ja. Det är ett helt annat rum. Alltså, jag har förbilder. Alltså, det här är så mycket trevligare. Det är svinnice med den här tapeten. Gud vad fint det blev. Ja, så nu ska jag få torka under kvällen, så ja. Det kommer inte vara något djur som bor här i natt. Nej, okej. Okay. Utan Hasse har fått flyttat in. Ja! Han är inne nu, så han är inneboende med oss. Nej. Jo. Men gud. Bra jobbat, tapetserare. Det blir mörkt så himla mycket tidigare nu för tiden. Så det har hänt så mycket på bara 2-3 veckor. Så
Jag drog på mig andra kläder, tog med mig lilla Chanel för hon var mest taggad, och en liten korg, och har nu begett mig ut i skogen för att se om det finns någonting att plocka. Jag vet inte vad. Jag har begett mig här till mitt svampställe där jag alltid brukar hitta kantareller, för jag tänkte jag ska kolla ifall det fortfarande finns kantareller. Annars så ser jag att det finns ganska mycket blåbär. Jag blev så sugen på att baka någonting nämligen. Chanel, här borta är jag. Hej! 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 Vi har fått tid nu för att göra sån här hjärnröntgen på Chanel. För att vi misstänker ju att hon har... hon hör inte från vilket ljud... vilket håll ljud kommer från. Vilket alltid är problem när man är så här ute i skogen. Hon hör ljudet men hon tittar åt fel håll. Så man måste alltid vinka så här jättemycket. Men vi ska i alla fall dit i oktober. Här ser jag någon gul svamp. Alltså nästan alla ser ut så här. Helt trasiga och sådär. Är det här trattisar? Visst är det det? Jag har aldrig ätit trattkantareller. Såna här matstationer eller vad det är. Jag vet inte faktiskt, jag har inte tagit reda på exakt vad det är för någonting. Men såna här finns ju överallt här i skogarna runt omkring. Ja, jag vet inte om man använder de där stationerna till jakt eller om man bara använder dem för att observera vilda djur. Men det jag vet är att det finns ju kameror där som tar foton. Det finns säkert sådana som spelar in videos också. Jag är lite nervös över, alltså eftersom att vi står på grävling. Varje gång vi går här så springer vi på grävlingar. Och jag vet inte vart grytet är. Ifall jag hade vetat det så hade jag såklart undvikit. Men de är liksom på olika platser varje gång. Så jag är alltid lite nervös när jag ser sådana ställen som skulle kunna vara gryt. Men hur som helst, på tal om det faktiskt, så de där ställena, de tar ju foton och vissa kanske filmar, det vet jag inte. Men det jag vet är att jag har den här appen som heter där man kan gå in och rapportera ifall man ser rovdjur. Alltså det där är mitt kvällsnöje. Jag kollar varje dag vilka rovdjur har rapporterats i Sverige idag. Och här kring där vi bor, oj vad vi har mycket rovdjur. Och tack vare liksom alla de där stationerna och folk rapporterar, så vet jag då att, alltså du vet, det rapporteras lodjur 500 meter från vårt hus. Varg, björn 800 meter från vårt hus. Nej men alltså, det finns så mycket djur här. Det är så spännande. Hon såg ett gigantiskt fiskkadaver dingla högt upp i ett träd, glittrande i solskenet som en juldekoration. En örn måste ha släppt det efter att ha rensat benen på kött. När hon tittade åt höger såg hon det halvfärdiga visthuset. En ställning av fyra avbarkade stockar som ledde till en kvadratmeter stor träplattform 6 meter upp i luften. Under till fanns 6 tomma upphöjda trälådor. Jag är så varm och svettig och så kan jag inte ta av mig för att det är så mycket myggor som biter mig. Och jag har ingen myggspray, för det går inte att få tag på någon myggspray här. Lilla Hasse har precis fått vara ute en liten stund. Men han är så tokig i att äta färskt gräs såklart. Alltså det är jättegott med färskt gräs. Men man måste vänja in färskt gräs för kaniner, för att annars så kan de få problem med magen. Som leder till att de, alltså det blir jätteallvarligt jättefort, för att kaniner har så himla känsliga magar. Så han fick bara vara ute en liten stund. Men så varje dag så kan vi liksom förlänga med ett par minuter. Om det är någon som har missat min senaste Youtube-video, jag ska sätta rödlöp här tänkt, så har jag alltså jour hem åt lilla Hasse. Han är en kaninunge som har en tarmparasit som heter coccidier. Jag tror att det är så man uttalar det. Och den här tarmparasiten den är jättefarlig ifall man inte behandlar den. Och därför så sitter han i karantän i 20 dagar nu under tiden som jag behandlar honom, typ 20 dagar. Först så ska jag ge honom medicin, jag tror att det är 5-6 dagar. Sen uppehåll 5-6 dagar. Sen medicin 5-6 dagar. Sen uppehåll 5-6 dagar. Och sen ska man ta ett nytt avföringstest för att se ifall det har gått bort. Om inte så får man behandla en gång till. Uppehåll, om ni förstår. Och under den här perioden så sitter han då i en bur, för att man måste varje dag sprita hela området som han har varit på, och han får inte under några omständigheter komma i kontakt med andra kaniner, och särskilt inte Milo, eftersom att Milo, han är ju relativt nyopererad. Han är här utanför sin bur, sitter och äter gräs. Jo, han är ju, kolla, han har fått hit dörr nu. Han är relativt nyopererad,
Och därför har ju Milo nedsatt immunförsvar och då är det inte bra ifall han exponeras för smittan. Och det är ju skittråkigt för honom att bara sitta i sin bur hela dagarna. Så det är därför som jag vill att han ska kunna komma ut varje dag. Men där jag liksom satte buren idag, där får jag inte sätta buren imorgon. För att ifall han har bajsat där så finns parasiten där. Ja, och då, han blir ju smittad om och om igen ifall man liksom inte sanerar och sånt där. Man kan ju inte riktigt sanera utomhus. Så att varje dag så kommer jag få flytta runt buren. Jävlar vad många lökar det var i den här. Herregud, hur mycket lök ska en kvinna äta? Jag har ju dessutom IBS. Jag kan inte äta så mycket lök. I have a thing for darkness, but you can see with your mind. Jag försöker komma på hur jag kan göra det lite roligare åt dem inne i deras kaninhägn. Jag behöver kanske köpa lite mer. Alltså, tänkte om jag skulle köpa fler tunnlar, men de använder liksom inte ens den här. Kanske lite fler gömställen typ. Ja, kolla. Vad är det? Jo! Det är roligt. Om ni har några bra tips, så jag har försökt kolla på Pinterest för att få inspiration till vad jag kan hitta på i kaninhägnet som gör det lite mer spännande. Men hittar inga bra tips, inte ens på gamla Pinterest som man brukar kunna lita på. Varsågod. Oj, du har något som sitter fast i din svans, Rasmus. Kolla vilka söta små servetter jag hittade häromdagen. De är superhöstiga. Men nu har jag faktiskt, jag ska erkänna, jag har legat och sovit en timme för att jag är så trött. Alltså jag var så tidig morgon i morse. Och nu håller jag på och steker kantarellerna, några utav dem, och värmer på den här soppan. Så får vi se hur det här blir. Ja, jag ska kolla ifall vi har någon persilja kvar. Ja, lite persilja finns där. Ni vet det. Oj, herregud. Fy fan vad trevligt. Var det gott? Oj, vad han njuter. Snälla. Fy fan vad god den soppan var. Romantisk bakgrundslåt och lägga på denna romantiska kväll. Men det slutade faktiskt med att jag fick jätteont i magen. Men jag får det efter varje gång jag äter nu för tiden. Jag tror som sagt att jag har bakat här. Jag är osäker. Alltså jag vet inte. Och jag vet inte vad jag ska göra åt saken. Men med det sagt, det var därför som jag slutade vlogga. För att jag fick så jävla ont i magen så jag låg bara i sängen och sen så somnade jag. Jag tänkte bara säga tack snälla för att ni kollade på den här videon. Vi ses nästa vecka. Är det nästa vecka vi får nycklarna till huset? Vänta. Att vi får dem faktiskt, inte nu imorgon, utan måndagen därpå, den andra oktober. Så ja, inte riktigt nästa vecka, men veckan efter det, då blir det house tour. Så ja, jag kanske tar lite ledigt nästa helg. Vi får se helt enkelt. Glöm inte att använda koden TRES60 när du laddar ner BookBeat, för att då får du alltså testa helt gratis i 60 dagar ifall du är ny användare. Och det kan jag verkligen, verkligen rekommendera. Vet ni, jag har faktiskt redan lyssnat klart. För att nu är det faktiskt 2 dagar senare. Jag har redan lyssnat klart på Himmel över Alaska. Den var så bra. Jag satte på direkt en ny bok från samma författare som heter den Nektergalen? Ja, Nektergalen heter den här boken som jag satte på nu direkt efter Himmel över Alaska, för att jag blev helt kär i den här författaren. Men med det sagt, puss och kram, vi ses igen nästa helg. Eller ifall jag tar ledigt nästa helg. Vi får se.